Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Förra segern var underbar och sen blir det ett uppehåll då. Vi hade gärna, eller jag hade gärna spelat en match till direkt nästan. Men nu har vi väntat in och vi laddade och verkligen hungriga. Nu är det Halmstad borta. Tankar om motståndet? Ja, tankar om det. Det känns som att de ligger ju där nere och fightas. Men det känns ändå som ett bättre lag än tabellplaceringen säger, tycker jag. De känns ganska stabila. De har inte... Alltså de, blir det en förlust för dem så blir det ofta med uddamålet. Sådär. Det är inte så som vissa andra där nere som kanske förlorar med 3-4 bollar. Utan de känns gedigna och verkar ha en ganska bra tränare som har ett organiserat lag. Men de kanske haft lite svårt med målskyttet ibland. Och, nej, de känns stabila. Vi kommer få kämpa för poängen helt enkelt. Jag tycker de har en duktig målvakt och ett lag som är som sagt organiserat. Så det ska krävas mycket av oss för att vinna, men vi siktar på seger. Micke Stare, det har varit uppehåll i 2 veckor. Hur har ni jobbat på er hemma? Ja, vi valde att träna på då, dagarna efter segern mot Åtvidaberg. Och sen efter det så tog vi fredag, lördag, söndag ledigt. Kände att spelarna behövde fysisk återhämtning men också mental återhämtning och släppa fotboll över några dagar för att fokusera på annat, för att komma tillbaka med positiv energi. Så att, jag tycker att den här veckan som nu har startat upp här igen så tycker jag att det väldigt bra ut på träning, fokuserat och känns drivet. Så att, nu har vi gått en period utan att spela match och vi vill spela match och vi vill vinna 3 poängar. Så att, det känns kul nu att få spela på söndag. Halmstad borta söndag som du säger. Hur svår är den uppgiften? Det är alltid svårt att vinna fotbollsmatcher i Allsvenskan. Men för mig så det är normalt. Vi måste göra en bra prestation, en helhet, anfall, försvarsspel för att kunna vinna matchen. Klassiskt möte, mitt sätt att se på det. Vi möter HBK borta och det är nära rent geografiskt. Och det kommer att, vi kommer att ha ett stort IFK Göteborgs support där. Så det känns som att det blir grymt kul och inspirerande och äntligen få spela match igen. Härligt, kör åt nu. Stort tack.